Så vi går vidare och berättar att en man i 20-årsåldern i natt omkom i samband med ett större bråk i närheten av Göteborgs centralstation. Polis hade kallats till plats efter larm om ett slagsmål vid 15:30 där ett tiotal personer ska ha varit inblandade. En person har gripits misstänkt för mord.